se upp för dörrarna. Tack så mycket. Checka in. Dörrarna stängs. Var de har kört den här. Hallå, hallå. Test, test, test. Du så här och testar på Äggebygård. Hallå? Innan de dödar våran tinnitus. Test, test, test. 1, 2, 3. Klar. Välkomna ombord på den blå limousinen. Spänn fast säkerhetsbältet eller säg bismilla. Valet är ditt. Nästa. Fridensplan. Jag är det här ens blåa linjen. Kungsholmen. Om du går av här, jag är säker på att du är en sån här med öppen skjorta. Du har en högtalare i handen, en vattenpipa i andra handen. Helt redo, målmedveten, att ofreda Rollis harmoni. Se upp för dörrarna. Är det där din hundbror? Nästa, Stadshagen. Hornsberg allihopa, Hornsberg. Gör er redo, det är köttman. Det var inte jag. Allting lyser, ja. Restaurangstranden. Det finns mer människor i restaurangerna som äter än vad det finns folk i vattnet. Den perfekta stranden för dig som inte har en beachbody. Men som ändå vill visa upp sig, självklart. Folk kommer gå runt här med hopp. De kommer vandra 8 gånger. Fram och tillbaka, men det enda som kommer bak dig. Jag lovar dig, det kommer vara en fiskmås. Jag tror på dig. Dörrarna stänger, ja, självklart ingen ska gå på här. Ingen vill lämna Hornsberg. Långt ifrån. Solna. Har ni tänkt på en sak? Ni vet, när orten får fast tjänst. De tar bostadslån. Är det inte fett många som flyttar till Solna? Ni vet, de här som vill ha nära till stan. Men ändå nära till Kista Grossen och till mamma. Broms, hur bromsar jag? Det broms. Okej, nästa. Västra skogen. Det här är connections till 163. Och det här tåget går egentligen till Hjulstan, men jag tänkte ändra riktning för jag behöver åka hem emellan och bara ladda min lur lite snabbt, den håller på att dö. Jag hoppas det är okej. Okej, bästa, kram. Jalla. Kommer inte hinna, bror. Tyvärr. Hoppas de hör den. Folk brukar ha hörlurar nu för tiden. Dörrarna stängs. Han hade hunnit, men nästa. Husby. Det här man stiger av för att komma hem. Äntligen hemma. I alla fall för mig. Ring på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av.